Hej och välkommen till en fantastisk dag i Köpenhamn! Påbörjar morgonkvisten med ett besök på Köpenhamns zoo. Deltagare, min framtida fru, min storebror, mamma Martin och pappa Martin observerade en isbjörn som hade grova aggressionsproblem med sin blåa plastdunk. En flock med afrikanska elefanter. En genetisk mix av diverse boskapsdjur. Hittade även mig själv i schimpansform. En blyg liten babian som sitter och chillar i ett hörn. Lemurer, kameler, you name it. Vi genomförde ett snabbt restaurangbesök under halvlek. Beställer in en oxtatar så jag kan förefalla mig som en matkännare. De nästkommande djuren skulle inkludera ett släktträd av giraffer. Dagens kuriosa, giraffer är det längsta landbaserade däggdjuret. Ja, kanske inte så överraskande. Två strutsar såg ut som Piff och Puff. Efter att ha turistat i stormen Babet var det dags att knäppa en och en annan läskedryck. Riktigt smaskigt. In i en taxi och vidare till en restaurang där vi onekligen var malplacerade relativt till det övriga klientelet som bestod av gubbar i kostym. Härlig allsång fick vi i alla fall. Otroligt mångsidig personal som både kan servera och sjunga. Ingen lätt arbetsintervju där inte. Dagen avslutades med ett besök på min favoritbar och så var det med det, Tack så jättemycket för att ni tittade, alltså, verkligen betyder jättemycket. älskar familjen, hejdå!